So. Oh ja. Ich kan inte göra det här. Ali. Spån på mig du. Vi tar det på glas här. Ja, det är bra. Men det är ju egentligen grej på en förtjänningssaga, tror jag. Visst, fortsätter med sådana vägar alltså. Och inte sådana klister vägar som kommer rätt fram här. Det är det sjukaste jag sett. Ja, får hoppa att det kan ju komma. Här kommer det, Ruben. Rock the car. Du. Nej. Det går bra. Det går rätt. Yes! I win!